Berätta nu om din basketkarriär just nu då. Du spelar i hur många lag då? Nu spelar jag spelar här i Sverige med Alex här i laget, Division 2. Sen när vi åker till Abel utomlands så spelar jag med 96. När siktar du på att bli proffs, tänker jag? Jag vet inte, nu på höstlovet ska jag faktiskt åka till Barcelona för att provträna med dem, deras U16-lag. Kanske kommer träffa Nick Spires, en annan svensk? Ja, det har jag faktiskt pratat med honom, jag måste träffa honom. Ja. Han är ju duktig, eller hur? Ja, jag är duktig. Vad tycker du är dina bästa sidor som basketspelare? Ledarskapet och skytte och drive och sånt. Det snackas ju om att du tränar väldigt hårt och väldigt mycket. Mm. Kanske lite för mycket, eller nej? Alltså jag har fått begränsa mig lite. Förra året blev det för mycket så skadade jag mig mycket, men nu har jag fått bra balans. Och längden nu då? Du är 14 år. Växer du någonting, eller? Ja, det är nästan 1,87 och 1,88. Hur lång är pappa Olle? 1,88? Ja, 1,89, 1,88. Han måste ju bli längre, väl? Nej. Tror inte du? Jo, längre än han blir ju. Och bättre? Ja, det var fast. Slår du Olle en mot en? Ja, vi spelar någon gång i somras när det är Amitex. Bra, Ludvig.